tillbaka till Vem bor här? Paris edition. Exakt, vi är i Paris och ska spela in Vem bor här? Och jag älskar det här. Alltså det här är typ det bästa jag vet. Att jag får besöka er över hela världen. Alltså jag tycker det är så kul. Vi har varit i Marbella, vi har varit i New York, vi har nu snart varit i Paris och självklart även Sverige. Så att sitter ni här nu på ett hem, vart ni än befinner er, skriv till mig. Det är så många som har skrivit nu och det här är så kul. Alltså från Australien, Nya Zeeland, USA. Fortsätt skriva till mig så kanske jag kommer till just er nästa gång. Men den här gången ska vi besöka den här byggnaden mitt i Paris. Eiffeltornet är precis runt hörnet här och jag vill knappt veta vad det kostar att bo här. Men vi ska upp hit och gissa vem det är som bor där. Hur många är de? Vem är det? Vad jobbar de med? Hur gamla är de? Och hur dyrt är det faktiskt att bo mitt i Paris? Nu kör vi! Oh my god, det här ser så fancy ut. Jättestort! Alltså de här små hissarna, Elin, det får mig att bli stressad alltså. Stängde! Det står dock att man bara kan ha 3 pers här inne. Det stressar mig. Gud, vad håller den på med nu? Jag hatar att åka hiss. Men jag vill gå av nu för nu är den på 4 och varför öppnar de inte? Stor dörr. Alltså maffigt eller? Jättehög. Oh my god, Elin! Alltså welcome to Paris! Vad är det här? Alltså Elin, what the fuck? What the fuck? Det här är en våning. Det här är en fucking våning i Paris. Med en maffig dörr som är 2 meter lång. Alltså Elin, jag är helt... jag vill flytta in! Oh my god, jag behåller de här nycklarna. Alltså det här rummet, Elin, den här ljusheten. Alltså fucking Sverige slängde i väggen. Det är inget grått här. Varför är det så grått och mörkt i Sverige? Varför är det så, Elin? Nej men alltså Elin, ursäkta mig. Alltså ursäkta mig. Nej men alltså Elin, nej men alltså vänta, håll dig fucking i hatten. Nej men sluta, vad trevlig! Nej! Elin! Nej! Oh my god! Kolla Elin! Alltså vänta, va? Ska det liksom vara utsikten? Nej men det här är det sjukaste jag har varit med om. Elin, att vi står och bara Eiffeltornet är precis runt hörnet. Man bara, ja det var bredvid er. Det var kanske så det var. Alltså oh my fucking god Elin. Det här måste kosta så mycket. Alltså what the fuck? Hur fan har man lyckats få en sån här lägenhet? Har de köpt den här tror du? Jag tror det. Tror du? Ja, jag tror det. Det här är ju liksom... Nej men gud, jag är helt mållös. Men vänta, ser de Eiffeltornet här också? Nej, tyvärr inte. Synd. Men från det fönstret ser man Eiffeltornet igen. Då tycker jag vi tar en titt till. Ser man Eiffeltornet tycker jag man ska visa det väldigt mycket. Alltså oh my god Elin, det här är så sjukt! Tänk att bo så här! Alltså bo mitt i Paris! Men de förstår ändå inte vad jag säger. Och jag har Eiffeltornet precis här, hallå! Nej alltså Elin, jag är mållös. Här hittar jag en liten lista. Mondays clean, all towels, Tuesday buy flowers to fix. Oh my god. Det är deras nanny, tror du inte? Nej men oh my god. De har fucking barn. Ja, kolla här. Men Elin, tänk att växa upp här. Tänk att växa upp mitt i Paris på det här sättet. Alltså vad är det här för trevligt? Vet du vad man verkligen ser tycker jag någonstans? Om du inte håller med mig. Det är så här skandinavisk stil. Verkligen. Alltså så här fåtöljen, den känns så här skandinavisk på något sätt. Den där stolen känns så här skandinavisk. Typ ljust ek, det känns skandinaviskt. Ja, exakt. Och så här, soffan känns liksom typ skandinavisk. Allt känns väldigt så här skandinaviskt. Men de här gamla fina fönstren, alltså Elin, det är det enda jag tittar på just nu. Alltså välkommen hem till mig. Men oh my god, vänta det fortsätter. Men gud, här är ett sovrum. Men gud Elin, vilket drömsovrum. Jag fattar att det blir barn till här. Alltså ser du, vem blir inte kåt i det här rummet? Här blir man ju liksom, här flödar ju lusten. Alltså lusten flödar, för du kollar ut och bara, Eiffeltornet, just det var min granne. Det är klart som fan hon är kåt här. Alltså gud, den här mamman är så strukturerad. Kan vi kolla på det här? Oj. Så här ville jag att det skulle se ut. Så såg det aldrig ut. Men det är så rent och städat bara. Jag tror ju att det är en mamma, pappa och barn som bor här. Ett barn eller? Ja, det tror jag. Vi får se. Jo men jag tror det också, tror jag. Kungsholmen? Ja, då är de från Kungsholmen. Eller är någon från Frankrike? Tror du det? Nej, jag tror de Han är... är väldigt... Jag tror de är svenska. Ja, jag tror också det. För det är ingenting parisiskt här. Nej, eller hur? Och här ligger mannen för han har öronproppar. Han orkar inte höra barnen på natten. Nej. Du vet, men. Antingen så har hon inrett allt, eller så är båda svenskar. Ja, 100%. Ja, för här är ju hennes grejer liksom.
Gud, Elin, den var sönder. Eller var du lite... Elin, den var sönder. Gud, hon är liksom sexig också, gud. 8 hour cream, jag älskar den. Nej, inte den. Det var fel. Alltså, vad fint allt det är. Sover deras bebis här i liksom? För vi gjorde också en sån här live när hon precis kom och bara, åh, vi ska ha det så fint med en sån här. Och sen bara, barnet vill ju aldrig sova där. Hon vill ju sova med mig och John. Och här är en till garderob. Gud, Elin, det är så städat och organiserat. Jag känner mig som värsta så här kaosbarnet när jag kom hit nu. Men gud, hur stort är det här, eller? Här är kök. Oh my god. Kanske en chokladbulle. En kaka och en bananbröd tror jag. Det kanske är till oss, Elin. Kan vara. Eller är det bara till dem? Gud, vad gott i så fall. Men gud, vad har de här då? Jag tror de har låst den här. Jag tror att det är städ, typ tvättmaskin och sånt tror jag är där. Men köket var inte så stort. Men man lagar väl mat när och så äter man där i matrummet liksom. Men gud, Elin, hur många rum är det här? Alltså det är absolut 100 kvadrat. Men gud, en jättestor dusch liksom. Alltså Elin, vad är det här för lägenhet? Nej men gud, vad trevligt. Elin, jag älskar det här. Det är otroligt. Wow! Den är lite speciellt planerad dock. För de stora rummen var där och sen är det lite som en liten gång med smårum nu. Har du tänkt på det? Men tror du inte det är alltså gamla hus? Att man bara, vissa väggar är bara bärande och så kan du... Jag tror att det är så bara. Ja, 100. Men alltså här är en till dusch och ett till badrum. Men alltså, va? Men gud, har de 2 barn? Här är ju ett... Men gud, vilket fint rum för ett barn. Elin, vad är det här? Barnet har ju typ fått det finaste rummet. Det här barnet har utsikt till Eiffeltornet. Ja, barnet har faktiskt... Nej, det hade jag inte. Jag hade höns i trädgården liksom på sin höjd. Det är ett barn som gillar Pippi fortfarande. Kan det vara att den är i Ivys ålder? Kan det vara ett barn som är i Ivys ålder? Kanske lite. Det skulle kunna vara ett år äldre typ. Jag måste se. Nu ska vi se här. Gud, vilken mysig liten säng. Coco Bosse. Vad är det för AVC? Små människor. Jag tänkte om jag känner till några böcker. Men kolla, här är ju faktiskt några böcker på franska också. Så antingen är det så att... Hon lär väl lära sig franska i skolan. Barnet, ja. Ja. Ja, men då måste ju föräldrarna kunna läsa för henne. Ja, men det kan de nog. De kan säkert franska då. De har ju ett riktigt liv här, det ser man ju. Ja, alltså de här, Elin, de här bor verkligen här. Det här är liksom inte så här bor vi ett år, utan de här bor här. Jag undrar så liksom, vad han jobbar med eller vad han... Jag vet ni vad, vi går och sätter oss. Jag måste tänka nu. Jag måste tänka klart här nu. Det här var jättesvårt, men det här var ett wow-rum. Okej. Alltså oh my god, jag tycker faktiskt att det här var ganska svårt. Det är väldigt, väldigt skandinaviskt här tycker jag. Som jag sa innan, stilen, tulpaner. Alltså det känns bara så här, tulpaner kanske är franskt dock när jag väl börjar tänka efter. Det kändes bara liksom... Oj, där är det böcker. Säger det mycket om en person? Ja, akademiker. Vi har inga böcker hemma. Nej. Inte akademiker. Men det är någon som har pluggat där kanske? Ja, alltså jag tror att båda de här har pluggat. Alltså jag tycker det är jättesvårt att säga vad de här jobbar med. Men jag tror en av dem fick ett jobb i Paris. Båda flyttade, de tog med sig liksom hela alltet. Ja. Livet, skaffade barn. Är det mannen som jobbar typ med ekonomi eller finans typ? Det känns som att man liksom typ såhär, kanske inte Spotify, jag kommer ihåg Paris, inte vet jag, men något sånt där. Ja. Viktigt jobb. Liksom. Ja, det tror jag med. Såhär, man måste vara här för att göra det. Och då kände de, då ska vi ha det riktigt bra. Vi ska inte göra det halvdant. Men vad jobbar hon med då? Hon har nog hittat ett jobb här som hon tycker om, tror jag. Snarare än att hon flyttar hit för. Men det är fördomsfullt, det skulle kunna vara tvärtom. Fan, jag tror ju dock att hon har pluggat. Hon har pluggat och så är det säkert. Hon har skaffat ett jobb när hon bodde här. Ja. De har 2 barn. Ett barn som kanske är 3 någonstans där, 3,5. Och en bebis. Så de har 2 barn. Jag tror att båda är liksom svenska. Jag undrar också, för att det är utomlands, alltså i Sverige så är det ju väldigt vanligt att båda föräldrarna jobbar. Det är mycket mer vanligt i resten av världen att det inte är så. Skulle det kunna vara så att mamman är hemma för att hon har en bebis? Ja, de har ändå 2 barn och Ja. en bebis just nu. Kan det vara så då att det är mannen som jobbar mest? Gud, jag undrar verkligen, alltså jag har så mycket frågor nu. Dels vilka de är, men också hur det är att ha barn i Paris. Att bo mitt i Paris city och ha barn. Alltså är det anpassat för barn i Paris liksom? För jag vet ju hur det är i Sverige. Men hur är det i Paris? Alltså så här, hur är det med sjukvård? Hur är det med allt sånt? Alltså finns det lekparker här ens? Födde hon här eller födde hon i Sverige? Ja, exakt. Gud, jag har så mycket frågor, Elin. Ska vi bara ta in... Jag tror att det här blir den sämsta gissningen vi har gjort, Elin. Vilken ålder chansar vi på? Jag tror mellan 38 och 40. Ja, jag tänkte säga 35 och 40, men ja, du har rätt. Närmare 40 förmodligen. Ja, 38 och 40 tror jag. De har kommit någon vart i livet. Till skillnad från dig med. De har kommit till Paris. Exakt, Elin. Vet ni vad? Vi tar in familjen eller personen som har skrivit till mig.
Välkommen in! Hallå? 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 Känner du dig som hemma? Alltså du, jag har flyttat in. Vad är det här för hem? Ja. Du bara, det är mitt hem. Ja. Kom in, häng Vi är av dig. precis nyinflyttade. Så Va? eller ja, bara någon alltså, vi flyttade in i somras. Så det är ganska Men vart bodde ni innan? precis här borta. Men i Paris alltså? Ja. Gud, jag har så mycket frågor. Jag har så mycket frågor. Ja. Men hur stort bodde ni då? Kanske på 80 kvadrat. Och hur stor är den här? 112. Lyx. Alltså gud, jag har så mycket frågor till dig. Men min första fråga, vet du vad det är? Nej. Har ni köpt den här? Ja. Ja, ni har köpt den här? Ja. Nej. Jo. Nej, men nu skämtar du. Nej. Nej, men nu skämtar du. Nej. Du bara nej. Men vad då, vad har du betalat för den här? Jättemycket pengar. Då pratar vi pengar, kom. Det är jättekul, jag gillar verkligen att prata pengar, hej. Kom. Men vänta, vadå? Ni har köpt den här för pengar, tänkte jag säga. Men ja, det är klart ni har. Men vadå, vad kostar den? Jättemycket. Alltså de var jättedyr. Ja, men vadå, vad kostade? Men det är samma priser som i Sverige skulle jag säga. Typ på Östermalm. Okej. Så ni har köpt den här är eran? Vi ser Eiffeltornet. Vi ser Eiffeltornet. Ni ser det. Hur mycket gör det att det går upp i pris? Men inte så mycket ändå, för att vi har ändå en ganska stor gata nedanför. Så jag skulle ändå säga att det drar ner lite, men jo, det drar ju upp mycket. Ja. Det är jobbigt att man måste sträcka sig ut, tycker Ja, jag vet. Det är lite jobbigt. Och det är lite jobbigt att, att inte balkongen är större. Alltså, vet du, det här Vad känns som är Triss-reklamen. Det här är verkligen så här, vet, man har det för bra. Bara, det är lite jobbigt att man behöver titta runt. Ja, varför gjorde de inte balkongen större? Nej, jag vet heller. Men det roligaste är att de över oss har lika stor balkong och de har tryckt in 2 IKEA-stolar och ett litet bord. har de fått Ja, det undrar jag också. Jag har till och med mätt och gått till IKEA och kollat och jag har inte hittat stolen de har. Så jag är väldigt, på Varför gränsen går du inte bara upp och frågar? Men jag gillar inte dem riktigt. Nej, jag fattar. För de har gjort en vattenläcka till oss. Nej, sluta! Jo. På grund av deras vinkyl läckte. Man bara, okej. Vänta, du driver. Nej, det är sant. Vet du, det här Han är kom min... ner och bara, vår vinkyl har läckt. Fransk. Ja. Vet du att det här är min fördom om, inte bara Paris, om Frankrike. Det är så fint överallt. Ja. Håller inte du med lite? Jo, och vi är ju också, det här är ju 16. Och det är Kan du liksom, berätta det här för mig? hur det funkar? Alltså jag har fått till med någonting att så här, ju mindre nummer det är eller någonting. Eller, det är väl någonting med nummer som Alltså gör så här. ettan är ju liksom mitt i stan liksom. Och sen går det som en rund cirkel så här. Så ju längre bort du kommer, desto längre bort från stan bor du egentligen. Ja, fast allting med ett nummer är stan. Aha. Det är liksom allting med ett nummer är innanför tullarna i Stockholm, om du förstår vad jag menar. Och sen kan man ju bo typ i Boulogne, Meudon eller någon, alltså utanför. Och då är det precis utanför. Det är typ som att bo på Lidingö eller liksom alltså man bor lite utanför tullarna liksom. Jag bara... alltså jag älskar att jag sitter helt så. Men vänta, och så det här är 16:e distriktet? Och Säger det är man känt, distrikt? Ja, med arrangemang. Okay. Och det är känt för att vara... Ja, men typ att det är väldigt mycket gamla människor, väldigt mycket familjer, väldigt mycket så här old money. Alltså lite Östermalm, att det är så här, det går i generationer, det finns väldigt mycket så här. Vilka generationer har det varit här då? Nej, alltså. Hur många generationer har vi gått tillbaka här? men så det här är ett väldigt fint område då har man förstått. Det skulle jag säga. Ja, 16, ja det är det absolut. Men finns det är stan här? Butiker ja, typ? Ja, du har ett shoppingcenter precis mitt, alltså över bron här. Alltså, men vad är det typ såhär shoppinggatan typ? Ja, men den är här uppe, Rue Passy. Okay. Den ligger jättenära. Och vad är det för nummer? 16 också. Jaha, okej. Ja, men då bor ju du väldigt bra. Ja, alltså jag tycker att jag är jättebra. Men jag har så mycket frågor nu. Hur kommer du att hamna i Paris? Min man är fransk. Nej! Jo. Det trodde vi inte, Elin. Är det sant? För vi tycker det är väldigt skandinaviskt det här är jag. Det är du. Han har ingenting med Nej, det här han att har göra. inget sätt Nej, till gud, nej, alltså, nej. Då ska du se hur du skulle säga. Han vet inte ens om att vi spelar in det här. Jo, men han är så himla han är så här jobbig människa som är så här, han har inte ens Instagram. Han är så här, han leker jag är privat. jag är för bra för det. Ja, jag fattar Alltså, precis du förstår vad vad han jag är. menar. Jag förstår precis. Han tycker typ att han jag är lite ser nästan ner fjantig. på mitt jobb. Ja, men ja. Alltså, han är typ såhär, vad är det? Alltså om jag säger såhär, vet du hur mycket pengar de tjänar på trams typ? Man bara, men okej. Alltså, Ja, okej. alltså han är så jobbig. Men hur gammal är han? Ja men alltså han är 36.
Nej men va? Han kan ju inte ha sån åsikter men han nu. är väl Jag lite- tänkte att du skulle säga 56. Då hade jag så här förstått åsikterna, men 36. Jag älskar han att du är tror ju... att jag ska vara med en 56-åring. Nej men jag började tänka så här, du vet om han är så här, de jobbar trams, då tänker jag så här, det är ju så typ pappas generation skulle prata. Exakt så. Men han är väldigt Ja, så här... han är fransk. Väldigt fransk, ja. Ja, jag förstår precis. Han är 36 och hur gammal är du? 35. Du är som mig. 90. Nisha. Elin, vi har fel på allt. Vad trodde ni? Att jag var äldre? Nej men grejen är att vi sa vi mellan 35 och 40. Ja, men vi sa för att ni är så put together. 40. Ja. Panik. Livet av anledningen. Nej, ja, men det var verkligen det, för att det känns som att det här är ett så vuxet hem. Hade du kommit hem till mig så hade ju du tyckt att det var som en tonåring Har som inte du bodde. jättefint hemma hos dig? Nej. Nej. Nej men mitt hem är ju lite barnsligt om man jämför. Alltså det beror på vad man tittar på. Det är ju fint renoverat men det är ju stökigt. Ja, det är ju stökigt. Vart är alla Men jag era är grejer? superpedantisk. Alltså det är, du är det. så jobbigt. Ja. Gud, jag önskar att jag var det. Men jag önskar nog att jag var lite mer stökig också för det är ganska så här. Jag kan typ inte gå och lägga mig om det inte allting är i ordning. Jag får Men så var panik. är alla grejer? Men ni Allting, kanske inte har ni har kollat grejer. i garderoberna? För allting är inslängt i garderober. Det är bara tryckt in. Men brukar det vara grejer? Nej, det är rent liksom. Ja, här är allt rent, ja. Ja, det är det. Ja. För Sen för har oss vi en är det lucka ju- här också så vi gömmer saker. Alltså jag är expert på att gömma grejer. Ja, det är det. Det är det som är grejen. Nyckeln till att ha ett ordningsamt hem. Men vi hittar en lapp på ditt bord här. Ja. Buy flowers, clean all towels. Alltså det här, Vad är det här? Nej, men grejen, jag har precis börjat jobba för att jag var mammaledig. Ja. Och min man är nu pappaledig. Och Åh, nej. då har jag gjort en Jag förstår, lista. en manual. Ja, men lite så här typ, alltså du måste göra det här under veckan. Liksom. Det här är jättekul. Det här är jättekul att du har behövt ge honom en lista. För jag kan ju, om jag bara får gissa, han gav ju inte dig en lista. Nej, absolut Nej, inte. absolut inte. Men jag har tänkt på det här så mycket. För att när jag kommer hem på dagen efter jobbet, då är jag såhär, vilken tid sov han? Vilken tid åt han? Hur lång var nappen? Det vet de han typ har inte. aldrig Nej, frågat mig det. Han har du, jag aldrig kommit vet. hem från jobbet och frågat mig såhär, hur länge sov han idag? Men vet du också Någonsin. det här är också grejen. Du vet när jag kommer hem och frågar John det. Att, så här, hur länge sov Jalen? Jag tror att han vaknade typ 20 Ja, veckor. men Tror? Ja, tror. Det är inget med alltså, tro. man har stenkoll. Alltså, man har stenkoll för det är ju inte, annars vet inte jag hur han kommer sova ikväll eller när han ska somna. Nej, exakt så är Vad det. åt han? Men han åt väl ganska mycket. Nej, men ganska mycket. Ja, jag får panik. Jag du får gör på panik. Du gör på panik. Jag ser ju till att allt i tallriken kommer ner i magen. 70%. Ja men 70% av vad då? Vadå ja? Hur mycket var det i skålen? Hur mycket har han ätit? Oh my god. Kommer han vara hungrig? Inte hungrig? Alltså, Du, jag vill bara säga en grej. John skulle också vaccinera våra barn nu när jag var här. Tror du inte han ringer och frågar vad är barnens personnummer? Kan du skriva ner det nu så att jag har det? Man bara, men hur kan du inte veta barnens personnummer? Han bara, men jag vet ju inte om de föddes men jag kan inte de 4 sista. Varför kan inte män såna här grejer? Men alltså i måndags, det var min första dag jag gick tillbaka till jobbet. Då skulle Jeff min man ta vår son till doktor för vaccin. Då hade jag hade lagt fram hans, man har så här hälsobok i fången. Jag hade lagt fram boken, lagt fram så här plåstret man ska sätta på, du vet, för att det inte ska göra ont till minnan. Och så hade jag sagt så här, vaccinet är i kylen. Då får jag ett sms en halvtimme innan med ett kort på kylen och står, var i kylen? Alltså man bara, är du dum i huvudet? Alltså kolla Men i du, kylen. kolla i kylen. Alltså, och han Men bara, du, jag vet. ah. Nej men vet du vad? Det här är inte deras starka sida. Ja, fast, Men hur kommer det sig? För det är också så här basic jävla grejer. men då undrar jag, vad är den starka sidan? Känner jag spontant. Ibland undrar man lite vad grann. är det här då? Ja. Men ändå har du avlat 2 gånger på honom. Ja. För du har 2 barn, eller hur? Ja. Hur gammal är den andra? Hon är 5,5. Nästan 6. 5,5? Ja, det är Jag trodde hon var 3,5. Nej, vi har väldigt långt mellan våra barn. 5,5 och bebis. Fy fan, du var ute i ljuset och sen valde att börja om. Ja, Alltså jag kör ju bara pang på hela Men tiden. jag tror att min metod är mer strategisk för tror att jag också. överleva. Det tror jag också. Om jag Alltså ska jag välja. är ju halvt döende här borta. Ja, men jag tror att man, alltså, fast å andra sidan så är jag ju 5,5 år äldre den här gången och det har varit jävligt jobbigt. Jag vet. Alltså jag var ju Lust- 30 första gången. Jag vill också dra tillbaka det här. Min min strategi tror jag kan hålla längre i loppet. Vet du varför? Ja, det tror jag också. För om 3 år, mina barn leker med samma leksaker. De har jättekul. Ja, mina. Dina barn, Ja, nej. hon är ute på TikTok den ena och den andra har precis börjat äta. Ja. Förstår du? Ja. Så att, Nej, men det är väl- alltså, jag jag vet tror inte att vem som det- kommer ha det bäst på semestern. Nej, kanske Nej. Vill ni ha Nej. fredag? Nej, absolut inte. Jag vill ju nästan, alltså gud, jag hade det ganska svårt för att skaffa nummer 2. Jag tyckte inte, jag var inte jättesugen. Du var inte sugen? Nej, jag tyckte att 1 kanske räckte. Vet du vad? Kan vi inte säga det bara mellan oss så här? 1 är ju toppen. Ja.
Alltså för relationen och för en själv så är ett barn det man typ ska ha. Ja! Men sen är det så här, man vill ju ge ett syskon. Eller det vill jag i alla fall. Och så här tänker jag att när jag väl ser barnen ihop, då är det värt allt. Ja, det är klart det är det. Men om jag bara tänker på mig så var jag ett barn. Men kan inte du också känna lite så här att när du hade ett barn så var du mamma, men du var också typ man Klara. hade ju ena foten ute. Ja, nu, alltså så känner jag när jag har 2 barn nu att det finns inte någonting, det är bara barn. Men nu har du, hur gammal är bebisen? 5 månader. Okej. 5 månader, ja men då har du ju typ, jag tänkte säga 5 månader kvar. 3 år helvete. 3 år kvar. Alltså jag har 3 år kvar i helvete. Jag ska vara ärlig och säga, och det här kan vara liksom, kanske folk bara tycker att jag är helt galen säger det här, men för mig är inte bebistiden jätterolig. Nej. Alltså jag minns den, det är liksom de minnena jag har med bebistid, det är ganska jobbig tid. Ja. Alltså så här, den är ganska ångestladdad, jag sover dåligt. Ja. Det är väldigt mycket på mamman, jag vet inte om du ammade, men jag ammade. Ja. Du vet, det är jag som är vaken på nätterna. Ja. Allt det här, det ligger så mycket på mig, man har så mycket hormoner. Ja. Så man är så ensam också. man är ensam, jätteensam. och plus det ska jag jobba. Så att det blev så här, du vet, bebistiden för mig har varit ganska stressfylld alltså. Ja. Så att jag tycker första året, jag sa det till Johnny, jag bara, nu fyller Jalen liksom 1 i december. Det var som en milstolpe för mig. Jag bara, för första året tycker jag är jobbigt. Alltså 3 första månaderna, jättemysigt, bebisgos. Men sen börjar det bli ganska jobbigt. Liksom. Nej, men jag håller med. Och jag tycker när du har klarat 1 år, alltså ge dig själv en klapp på axeln. Ja. För då börjar liksom barnen fast då börjar de typ förskolan. gå också. Jo, men då och börjar så... barnen förskolan. Ja, och så här får börjar man de ändå... förskolan efter egentligen 2,5 månad. Det är så jävla sjukt. Ja. Vänta, vi ska prata om det. Jag ska bara säga att jag tycker att efter 1 år, då börjar de förskolan, då får man själv en liten paus. Att man får vara sig själv igen. Då Nej, får men jag några timmar per dag där jag får vara Klara. Och sen kan jag vara världens bästa mamma Men då får du en också. balans liksom. Exakt, för det får jag inte innan. Nej. Men hur Nej, det är är det så. att ha barn i Paris? Alltså, gud, det är typ, alltså positivt och negativt skulle jag säga. Positiva är att, jag tycker ändå att det alltså, funkar okej liksom. Sen Har så är ni det haft barn i Sverige? Nej, aldrig någonsin. Nej. Vill jag, så det, jag har ju ingenting att jämföra med. Sen är det ju konstigt för att barnen här börjar i skolan när de är 3 år gamla. Året de fyller 3 år börjar man i skolan. Och då är det 08:30 till 16:30. Nej men gud, det är jättelångt. Va? Ja. Alltså året de fyller 3 år. September i året de fyller. Så om de fyller 3 år i december så börjar de i september det året. Men vänta, driver du med mig? Nej. Så att det är helt sjukt egentligen. Men vadå, men då leker de inte längre? Jo, men alltså skolan första typ året i alla fall, alltså det är väldigt mycket lek. Men det är ju ett klassrum med stolar och små bänkar, liksom man sitter ner. Men gud, jag blir helt chockad. Men en 3-åring, de vill ju bara leka och upptäcka världen. Ja. Nej, de drillas hårt här. In i det här lilla facket. Ja, de ska indirekt bara. Det ska drillas. Och hur är skolan? Den är väldigt hård, eller? Grejen är den att det finns ju 2 alternativ. Du kan ju gå i en liksom, privat skola som är så här, katolska skolor. För det är fortfarande att det är så här, privata katolska. De är ju väldigt strikta. Där har man ju skoluniform och det är väldigt strikt. Sen har du ju liksom en public school. Och den är ju inte... Det är också strikt men inte lika strikt liksom. Nej. Nu har min dotter gått i public i 3 år. Och nu nästa år ska hon börja i en sån här privatskola. Så får vi se hur det går. Och då betalar ni för det? Ja, fast det är nästan Det är samma inte pris. Det är okej. liksom inte så att man betalar som i USA. Nej, eller så. jag fattar. Nej, det är lite dyrare men inte så. Det som är dyrt är att ha sitt barn på förskola. Det är svindyrt. Är det? Ja, alltså det är så dyrt. Men vadå, vad kostar det? Typ 800-900 euro i månaden. Driver du med mig? Så att när de börjar Och vilken skolan när tid de är är det? 3, då är man såhär woho! Då Fy går priset fan. ner. Men vilka tider går de då för det där priset? Alltså då tror jag att det är typ så här, alltså man betalar, det är öppet liksom 8:30 på morgonen till kanske 6:30 på kvällen. Är det öppet? För att jag vet ju, i Marbella är det ju samma priser. Ja. Och då var det typ, jag har för mig att vi var och kollade och då var det typ 800-900 euro. Men då fick man bara gå mellan 9 och 2. Jaha, nej. Så det var ju också liksom, man blev ju snål för då blev man så här 8 eller 9 och 2, det är ju liksom ingen tid. Och så har de en nap på 2 timmar. Vad fan. Exakt. Man Och så bara, äter de 1 timme. Exakt. Så det är så här, Man vad är bara, kvar? och sen hämtar jag då. Ja, Alltså. det var jättekonstigt. Ja. Nej, här är det verkligen 8:30 till 7:30 skulle jag säga. Shit. Att de är öppet. Men hur hamnade du i Paris från start? Men eftersom att min man är fransk och han är så väldigt fransk så tror jag att det blir ganska uppenbart att om vi ska ha en framtid så måste jag flytta till Paris. Eller flytta till Men Frankrike. vänta, var träffades ni? I Sverige.
Ja, i Sverige? Hur då? Vi pluggade båda, alltså vi har varit tillsammans i 12 år. Han gjorde sin Erasmus-termin på sin sista termin på mastern. Vad pluggade ni? Jag pluggade nationalekonomi i Lund och han pluggade mer typ business economy i Lund också. Ja. Vad jobbar han med idag? Han jobbar med logistik på ett företag. Aha. Men ekonom liksom. Det var ju typ det vi sa eller något. Är det rätt att båda har pluggat? Ja, jag sa akademiker när jag har böcker hemma. Ja. Vi har båda är inte en akademiker. enda bok hemma. Jo, båda är väldigt mycket akademiker, ja. Från grund, ja. Och vad gissar ni på att jag jobbade med då? Nej, jag trodde att du var mammaledig. Ja, men sen slutade det med Jag det tänkte att det var en enkel lösning för mig att säga. Jag bara, hon är mammaledig. Men, och vad jobbar du med nu? Nu jobbar jag på en investeringsfond. Så finans. Okay. Fan, vi sa ändå någon sån här ekonomi eller finans sa vi om mannen dock. Ja, men han gör ju verkligen det också. Ja. Men förresten, ni träffades i Sverige och sen flyttade ni till Paris? Sen flyttade, för då skulle han då fick han ett jobb på Airbus, du vet de här som tillverkar flygplan, nere i Toulouse i södra Frankrike. Och då flyttade jag dit och skrev min masteruppsats liksom på distans. Men jag hatade Toulouse, alltså verkligen hatade det. Och blev typ deprimerad och bara Så att jag bodde där typ ett halvår och sen och då hade han ett halvår kvar på sitt kontrakt. Och då var jag så här, nej jag drar till Paris själv. Aha. Jag skiter i det här. Jag tycker inte vara här i södra Frankrike. Och då flyttade jag till Paris själv faktiskt. Oj! Vilket var skitbra för då skapade jag mitt liv utan honom också, liksom fick jag en kontext liksom. Och då började jag jobba på OCD som är en sån här internationell organisation. Men gud! Ja, och sen blev jag kvar. Och sen har du bara skapat ditt liv här? Ja, och sen... Har du mycket vänner här? Ja. Svenska eller franska? Väldigt mycket svenska skulle jag säga. Men hur har du träffat dem då? Alltså det har varit mycket svenskar som har bott här länge, som liksom har barn också. Du vet, vi vill träffas för att vi vill att våra barn ska prata svenska och sådana grejer. Men pratar din man svenska? Nej, inte alls. Nej. Det är engelska? Ja, eller franska. Alltså, pratar du franska? Ja. Men nej, jag kommer inte prata franska. Jo, men gör det lite. Jo, säg lite. Jo. Nej, men jag är så dålig på franska. Jag jobbar ju faktiskt på engelska, så att... Du jobbar på engelska, då är du jätteduktig på engelska. Kan du inte säga något? Men det är också så här jobbigt på engelska, för jag känner också att jag bryter typ på svenska, engelska, franska. Jag slänger in lite olika ord. Och när jag är i Sverige och pratar engelska, om jag har typ med mig en fransk kollega eller så, och träffar kunder, då är de så här: oj, du är fransk också, för du har en fransk accent. Och när jag pratar engelska, jag bara sluta. Så de bara, jo! Nej. Åh herregud. Men du längtar inte hem till Sverige någonting? Jo, fast vadå? Jo, det gör jag väl. Men du saknar inget där? Men det är så jävla mörkt och det är så alltså, och folk är så himla fyrkantiga. Alltså förlåt att säga det, men alla är tråkiga lite grann. Man är inte så spontan. Fast jag tycker att de är lite otrevliga här också. Ja, men det är bara för att ni är turister. Alla hatar turister. Jaha. Men du vet, pratar man engelska så vill inte veta av en. Typ. Nej. Men jag är nog likadan nu. Jag är ganska otrevlig mot turister här också. Jaha, varför? Men för att vissa turister är ju väldigt jobbiga. Att de så här verkligen tar plats i trappan när man ska gå upp och lite fort. De tar plats och de är så här, ska ta kort hela tiden. Och då är de så här, typ akta dig. Man bara, fast jag måste ju gå förbi på gatan. Du bara, jag bor här. Ja. Men pratar du svenska eller franska med era barn? Jag pratar bara svenska. Okej. Och vad väljer barnen helst att prata? Alltså nu är hon lite bekväm för att hon vet att jag förstår franska. Så hon mixar lite grann skulle jag säga. Alltså hon kan ju prata svenska, men hon mixar lite. Gud, alltså jag kan fortsätta prata i timmar. Vet ni vad? För det första, tack för att vi fick komma hit. Ja. Otrolig lägenhet. Ja. Jag är otroligt avundsjuk på ditt liv, jag ska erkänna. Nej. Absolut. Jo, absolut att det är. Det här känns så kul. Alltså det här, grejen är, jag kanske inte hade velat flytta ifrån Sverige. Nej. Men att testa bo i några månader här var kul. Det har varit jättekul. Men det är komplicerat med barn. Du vet, flytta Det är på allting. komplicerat med barn. De pallar inte då. Det är därför det bara får bli en dröm. Ja, det är därför jag inte flyttar hem till Sverige tror jag. Ja. Det är för att det känns Ja, jobbigt det är liksom, lite att dra upp jobbigt. allting. Nej, stanna. Nej. Tack för att ni har kollat och jag hoppas att vi ses snart igen. Hej då!